Hej och hjärtligt välkomna till veckans auktionslistesnack här på Bilweb Auctions. Idag är vi inte på vårt kontor utan vi har den stora glädjen att få vara på Volvo-museet här på Hisingen i Göteborg. Och vår ciceron här är Hans Hedberg. Tack för att vi får komma hit. Ja, tack för att jag får vara med också. Ja, det är roligt. Du är Heritage Manager. Ja. Du ska få berätta lite om det, men först ska vi se vad övriga panelen är för några idag. Ni kanske känner igen några stycken. Vi har Per-Åke. Välkommen. Tack så mycket. Så har vi Sean som har halkat hit i dimman eller i ösregnet. Ja, lämnade en regnstad. Ja, det är så. Ja. Ja. Och så har vi Mikael Luft. Välkommen du också. Tack så mycket. Och bara lite inpass. Per-Åke har varit Heritage Manager tidigare. Just det. Så att det finns Två generationer Heritage Manager har vi här. Ja, roligt. Perfekt. En boost. Så jag Men ska... det är ett svårt ord, Heritage Manager. Vad skulle det bli på svenska? Typ? Nej, men man tar hand och ansvarar för arvet. Om Volvo Cars sitter jag ju på då. På vårt huvudkontor. På vår varumärkesavdelning. Så det är allt från 1927 och framåt. Vårda, utveckla och... Ja. Och vara lite besserwisser. Ta hand om. Ja, i vissa miljöer går det inte att vara besserwisser. Vissa kan nästan ännu mer än vad man själv kan. Men så är det. Nej, men framförallt att informera omvärlden. Både ska säga, nästan lika mycket internt. För det finns mycket att skola. Ett företags historia är ju väldigt viktig. Och det går att göra väldigt mycket med det så att säga. Att jobba med ett företags historia. Framförallt om det är så långt som Volvos sedan 1927. Och det ger ju ett företag en kontinuitet i kundens ögon så att säga. Vi kan det här, vi har gjort det här ett tag liksom. Så. Ja, förtroende och Volvos värde varar är ju en gammal slogan, eller hur? Ja. Jobbar ni med den fortfarande eller har ni nya? Nej, däremot så har vi tagit tillbaka en som var Volvo for Life som var rätt stor för 15 år sedan. Och knyter tillbaka till vad produkterna står för. Vi är ju väldigt nära familjen, säkerheten och omtanke om både miljö och människor. Liksom. Så min bakgrund, det kanske många också känner till, kan vara bra att veta om. Att jag var också biljournalist innan jag började på Volvo Cars. Så jag älskar ju alla bilar. Det är klart, det gör väl alla, mer eller mindre. Hur många år var du biljournalist? Jag höll på när jag började, men jag började redan på gymnasiet ska jag säga. Men sen så var jag 15 år var jag testchef på Teknikens Värld. Det var länge sedan. Ja, det var ett gäng år sedan. Men så är det. Nej, men jag tänker på det här Volvo-museet då, för de som inte har varit här. Många som är intresserade av Volvo har säkert varit här, men ni som inte har varit här, vad får man se här om man kommer hit? Nej, men Volvo Museum är ju ett samarbete mellan de två bolagen, Volvo Cars på personvagnar och Volvo Group som är då 4 divisioner som är lastvagnar, buss, Penta och så de här gula maskinerna som är Construction Equipment. Så de här 2 bolagen tillsammans vill ju berätta sin gemensamma historia. Så här just nu står vi utställt 120 fordon då, högt och lågt, tungt och lätt. Det är ju några runt omkring oss. Och just nu sitter vi i en miljö som heter I samhällets tjänst. Jättespännande utställning som verkligen omfamnar vad Volvo var på 50, 60, 70-talet med polisbilar, ambulanser, taxis, räddningstjänst, SJ, posten, wherever. Jag har en fråga för dig. Hur mycket bil har du i samling i total? Volvo Cars Heritage Collection som det kallas då, det är ju närmare 270 fordon. Men tillsammans med Volvo Group så är det ju 350 fordon då. Så det är rätt mycket binycklar. Men museet har ju ett ansvar att omvårda detta då. Och här är er tid begränsad vad jag förstått. Ni kommer att flytta härifrån inom inte allt för lång tid, va? Så det här är ju en fantastisk miljö. Detta var ju världens största båtvarv på 60-talet. Götaverken Arendal. Här kan man svetsa 2 stycken oljetankers som skickas ut här i havet. Sen de senaste 30 åren så har det varit museum här då. Och vi kommer att flytta ut och flytta in i en helt ny lokal nere downtown i Göteborg. Nära Liseberg, va? Ja, södra ingång till Liseberg som heter World of Volvo. Och då blir det ett upplevelsemötesplats ska jag säga. Ett jättestort hus, 22 000 kvadrat. Med både kultur, nöje, givetvis Volvo kommer vara med, prata framtid och vi kommer också vara där med ett 50-tal äldre fordon då. Okay. Så det gäller att passa på att åka hit nu då under Absolut. ett år till? Eller vad det tycker jag. Ja, så året ut,
23 kör man, sen stänger vi ner och så bygger vi nytt då. Ja. Vad kommer det vara för teman i år här? Här är 2 teman. Nu sitter vi här i samlets tjänst. Och i början på april så öppnar en ny utställning som vi då som tycker om bilar extra mycket, som handlar om performance. Och då är det ju bilar från, ni kanske känner till PCC som föregången till Volvo S60R, och PCC2 har vi hittat också, som är då V70R, och lite andra sådana snabba saker då. Kul. T-gul hade vi precis en utställning som gick ut, som var en 850-utställning. Men det kommer alltid finnas en T-gul här. De blir poppis på Dyra. Väldigt populär. Och kul att köra med. Riktigt kul. Ja, härligt. Ja, men det känns ju som att man är på rätt ställe när man sitter här verkligen. Underbart. Det luktar nästan gamla bilar här inne, eller hur? Ja, det är våra gamla bilar. Ja. Vad härligt. Ja, men vi har ju också en diger lista att hoppa in i, och där så ska vi faktiskt börja med en Volvo som har ett väldigt intressant historia, eller hur Per-Åke? Ja, det är en 1800 ES från 1972. Men det är inte vilken 1800 ES som helst, utan det är en av 2 stycken kända provvagnar som alltså tillverkades innan man började den vanliga serieproduktionen, för att utföra tester med olika typer av prov, lägga mil på så att man visste att allting funkade. Och man tror att det byggdes 10 stycken och 2 är kvar kända. P3 och detta är då P10. Bromsa där bara. Har du en sån i? Jag har haft ES, men mer i min. Nu tror du pratar Jag tänker på museet. Ja, men vi har ES-versioner och vi har faktiskt en föregångare till raketen då, som innan man bestämde sig för att göra ESen gjorde man lite prov på det. Absolut, det är ju en av guldkornen, ska jag säga, och verkligen hett eftertraktat. Ja. Och det är fruar som gjorde raketen. Fru Cogiola. Ja. Sorry, så att just den här bilen då i guldmetallic, även om det är en provvagn så är den i allt väsentligt likadan som en serievagn så att säga. Men den har de senaste 35 åren någonting stått hos en Volvo-återförsäljare nere i Skåne som nu ska gallra lite i sin samling. Och vad ska vi säga mer? Ja, alltså en av världens 2 äldsta 1800 ES. Och det där kan ju, tror jag, trigga samlare. För en del samlare så är det spännande att ha en så tidig bil. Andra kanske bryr sig mindre. Vi får se hur det blir i budgivningen på den här. Den är helt original. Den har fått en omlack och skulle behöva en omlack igen. Men jag tycker personligen, eftersom jag är en sån originalgubbe, att lacken, den är redan, den får man nog, men man ska nog ta vara på säten och mattor och sånt här och inte byta ut det även om det finns och köpa nytt. Men det är min personliga åsikt, för att det är ju en unik bil. Definitivt. Hur många mil har den gått? Den har gått, det är nog lite osäkert. Ja. Den har gått ett väldigt lågt antal mil, men det finns väl anledning att tro att mätarställningen inte är korrekt. Jag tror den står på någonstans på 5000 eller något sånt här, men den bör ha gått längre. Ja, så börjar den ju på 0 vid 10, men den har ju inte körts på de sista 15-20 åren. Nej. Så att, men vi gissar kanske på 15. Typ. Den verkar väldigt fräsch. Ja, den har blåsor lite här och var, men det är inga allvarliga saker, så att det behöver att lackas om och rostskyddsbehandlas lite. Ja. Sålde de bra i Sverige eller USA? Vad var största marknaden? Ja, USA, jag tror att någonstans runt 90% av alla ES gick till USA under de 2 årsmodeller som de tillverkades 72-73. Och anledningen till att man slutade med ES, det var ju att det hade kostat för mycket att hålla jämn takt med de amerikanska säkerhetskraven som ju kom 74 med de här stora stötfångarna och sånt där. Så att därför la man ju ner dem. Och det var ju intressant att när ESen kom, då kunde man inte sälja kupén längre. Då ville alla ha ES. Så att 72-73, 6-7 tusen bilar av totalt 35 000 P1800
Så att det var ju inte tänkt från början att man bara skulle göra ES, men det kom inga beställningar på kupéer. Och nu är det ju tvärtom, att nu är kupéerna lite mer eftertraktade. Och det kom ju hem en del ES från USA. För att ES-entusiaster i Europa letar ju efter bilar i the Sunshine States där det var torrt, Arizona, Kalifornien och så där vidare. Okej, tack för det Per-Åke. Spännande bil. Var det fiskbilen eller vad heter den på tyska? Snövits sarkofag. Oj, Och det står det i alla annonser alltid. Ja, likbil. Hon vaknade till liv igen, gjorde jag, Snövit. Ja, fick en puss av prinsen. Ja, precis. Kissed from the fish guy. Och så har vi också Buckelfolfer. De har pratat tyska och Volvo. Och det är ju inte buckla utan det är puckel. Kutryggig. Ja, nog om det. Nu ska vi in på lite fräsig bil till. En Jaguar XJS V12 Cabriolet från 1990. Kan det bli förändringen så här, Mikael? Ja, jag tyckte det var roligt att prata om denna för att den har inte haft det så lätt. Den blev ju ersättare till E-Typen som var otroligt populär både för sin fina körkänsla och fantastiska motor och design och allting sånt. Men faktum är att den här bilen levde i mer än 20 år, från 75 till 96 och förbättrades hela tiden. Slutet 70 där så kom den i en öppen version med targabågar. Det var som Porsche Targa, många man var rädda för USAs krockkrav. Men i mitten på 80-talet så utvecklade man en full cab och då blev den väldigt vacker. Och sen så kom det också lite andra motoralternativ, men det här har den ursprungliga 12-cylindriga motorn. Och det är en bil som har gått i USA fram till för ett par år sedan och sen har den reggats in i Sverige men inte används till en samlare utanför Jönköping som har den. Och den behöver lite service och lite uppsnyggning invändigt och därför kommer den vara väldigt prisvärd. Men den har inte gått så långt, den har bara gått 63 000 miles, lite drygt 10 000 svenska bil. Så att jag ville slå ett slag för den för att de här kostar konstigt nog inte mer än en mycket välvårdad folkvagn idag. Och det är en fantastisk bil. Väldigt snygga linjer. Ja, och de är inte så dyra att serva och ha för det är mycket stor... Vågar man åka runt med en sån V12? Ja, det drar enligt papperna 1,1 till 1,2 så säger kanske i verkligheten 1,5. Och det ska vara, när man läser på, en väldigt driftsäker och bra motor. Superkomfort. Ja, superkomfort. Så att det är ju en dinosaurie kan man säga. Så kommer aldrig mer bygga sådana bilar. Väldigt snabb dinosaurie. Och snabb och så en öppen bil. Så att glidarbil på sommaren, mycket prisvärt exemplar. Hade det varit något annat fabrikat så hade den kostat 3-4 gånger mer. Men nu hamnar den någonstans en bit över 100 000. Och det är ju, den kunde kostat upp till 200 om den hade varit i tipptopp. Men man behöver klä om sätena och fixa lite små lackskador. Men den funkar och den är besiktigad nyss på bilprovningen. Ja, härligt. Riktigt sån. Ja. Skön färg också, eller? Ja. Svart och rött ihop är ju jättefint. Den har gått i Missouri, det är precis mitt i USA. Så att det klimatmässigt är väl okej också. Ja, det här ser man att det sitter på någon överdragsklädsel. Ja, och det är sprickor i sömmarna och troligtvis har han just stått med kabben nere mycket och kanske i solsken och sånt och då torkar skinnet. Ja. Då blir det så. Men det finns färdigt att köpa och färdiga skinn. Som skön Jaguar växelspak. Skinn. Ja, härlig. Hur fanns de här i England också mycket? Ja, de var väldigt populär bil. Alltid gått upp så mycket nu så men om du säljer den för runt 100-150 är väldigt, väldigt bra pris. Väldigt mycket bil för den pris, absolut. Ja. Kul! En annan engelsk bil är en Austin Cooper som är bra gammal, va? En 65. Ja, vad säger vi om den? Det är en the icon of all icons, det är en Mark 1 Cooper 65. Så det var i botten svensksåld bil. Den killen, tyvärr han gick bort för några månader sedan men han ägde bilen sedan 79 så han hade det för 47 år. Så hans plan var att ha den som en pension project. Så han ska skruva och fixa den. Så han har förvarat bilen i hans garage för den 47 år. Hans fru ärvde en bil för några månader sedan. Men bilen är väldigt solid. Det är inte så mycket rost på bil. Det är lite lager i golvet och bagage.
Det finns lite utrust, men bilen är helt okej, men det behövs en full upprenovering. Motor vi startade en lätt med extern bränslesystem. Så allt går runt, bromsen och allt behövs i botten. Teknisk kontroll. Men komplett, inredningen är komplett. Behöver lite mattor och alla detaljer med krom. Allt. Snyggt och fint. Cooper, vad står det för då? Det var John Cooper som jobbade tillsammans med en tävling division för Mini på den tiden. Men det är bäst med den, du kan se för du hade sliding windows på sidan. Inte någon du river bort som glider side to side. External hinges. Du har kofångare fram. Det är lite mer kromdetalj. Gullig med de här små navkapslarna. Ja, precis. Men det finns en grej som jag sökt efter. Om du ser på sidpanel bak, det finns en inpressad lin där. Ja. Ingen kan fråga varför, så jag ställde frågor för miniklubb i England. Och inte någon kan bestämma exakt. Vad vi kan komma överens med är det var rustlager där någonstans. And then the panels were put together like so you could spackle in between och sånt typ. Men inte någon kan bestämma exakt varför, för jag har inte sett den. Jag frågar experter i England och de kan inte bestämma. Är det matching number? Det är matching number i den set. Ja. En motor jag kollar upp, så det är äkta Cooper-motor. Så det är riktigt. Cool. En dröm för en som gillar att renovera och köpa en sån här fin och återställa. Fel varumärke. Hans, vi har samma födelsedag snart. Ja, det vill vi dela på den då. Du frågar vad ska vi göra för mig? Garage men det krävs en sin garage, det är väldigt liten. Så de är fantastiskt kul att åka med. Jätteroliga. Är det original tror ni sättet? Det är original i sättet och inredning. So it's like the Italian job style. Den filmen? Ja, classic. Michael Caine. Spartansk instrumentering måste man ju säga. Det räcker, behöver ta mer. Rens i golvmattor, det är en typisk svensk uppfinning. Det var populär, men jag vill inte... kanter är bra också. Gick inte att sälja någon annanstans. Jag tänker på det finns två alternativ med den. Först du måste kanske renovera till Top Quick. De säljer i England för typ 50-60 000 pund. Eller just fixa den och köra den som det är. Och skoja med den för några år. Typ. Man kan ju också bygga om den till en racing. För det är ju väldigt populär racingbil. Det kan bli racing, men jag tänker det dödar den bilen lite, tycker jag. Vi har många bilar. Tack för det. Vi ska ta en annan brittisk bil, en Hillman Minx. Jag ska inte fråga vad Minx betyder, för det verkar för jobbigt när vi googlar på det. Så att vi går in direkt på att prata om bilen. Ja, en Hillman alltså. Visst är den söt? Nej, jag tycker inte om det uttryck, men det är den ju faktiskt. En Hillman Minx från 1961, såld i Göteborg på Första Långgatan av tanten som drev en av stadens mest klassiska restauranger, Kometen. Sålde de bilar också? Nej, det gjorde hon inte. Hon höll sig nog i köket och i matsalen. Men hon köpte den här 1961 och behöll den ända fram till 97 då hon gav den till sin systerdotter. Den har bara gått 5000 mil sedan 1961 och är i väldigt fint skick. Hillman var ju ett anrikt engelskt märke som försvann 1976. Och jag tror inte att det finns många sådana här i Sverige, cabrioleter. Jag tror inte det finns många i England heller. Nej, i världen. Jag har aldrig sett någon förr. Så att en svensksåld lågmilad Hillman cab, det är som en enhörning nästan. Och jag tycker den är jättesnygg. Sen är de här fenorna där bak som han har vikt ner och sådär. Och i allmänhet så ger den ju lite vibbar av engelsk tweedklädd distriktsläkare med pipa som åker omkring på den engelska landsbygden och förlöser barn och dricker ale och sånt här. Den känslan får jag lite i absolut. ja, precis. Så att
Titta sen på instrumenteringen. Jättesnygga smittinstrument i ett mittkluster där. Och, ja. Underbar bil, ja. verkligen. Härlig sån Cabrio Coach-ställning. Ja, en sån här trepunkts, vad det heter någonting. Ja. Man kan köra öppet fram och stänga det ja. Och anledningen att den bara gått 5000 mil, det är förmodligen att tanten bodde ju bara 5 minuter från restaurangen, så att hon köpte ju en bil som hon inte behövde. Så att den stod säkert i ett garage i många, många år. Men den har fått en motorrenovering för 10 år sedan, så att allting är friskt och bara vrida på nyckeln där. Titta och snyggt på mätarna där. Så är det. Underbar bil, verkligen. Solig heter hon. Nedkabbad, den är ju jättesnygg verkligen. Ja, det är ju så man ska ha den. Absolut. Och så alltid rött. Och skinn och allting verkar också vara välhållet. Till och med växelspaken är ju röd, ser ni det? Ja. Fränt. Och minx betyder då alltså lite fräck tjej så. Ja. Tror vi. Och kolla vilken fräck snedvinkel där på när man öppnar bak. Ja, unik. Sån har vi aldrig haft förut och det ska bli verkligen spännande att se vart den landar någonstans. Åka, bada, köpa glassbil, eller hur? Kanon, tack för det. Nu ska vi tillbaka till museets rötter, eller så här, någonstans i närheten här. En Amazon från 1969. Du gillar Amazoner, va? Ja, jag tyckte det var roligt att prata om denna, för denna är, om man ska leta efter en Amazon, eller om jag skulle leta själv och köpa, så skulle jag fastna för den här. Det är en sport och det fanns inte många på slutet, för att när de kom med B20-motor så var det inte så stor skillnad på hästkrafterna, men då ökar man på sporten så att den fick 101 hästar. Så året innan hade den 90. Och sen så är det väldigt fin historia. Säljaren har haft den i 15 år. Han har haft den i 11-12 år nere i Frankrike. Han köpte den karosserrenoverad och hade den vid sitt hus där nere och finåkte på franska landsbygden och på Rivieran. Och sen så tog han hem den. Han har en ganska stor bilsamling och ville ha den i tipptopp för att använda den här. Men nu måste han minska lite på samlingen. Så här har han renoverat motorn och låtit ett proffs gå igenom bakaxel, bromsar, servo och så vidare. Så att servobromsar är det, så att tekniskt sett är den i jättefint skick. Den ser ut, när man tittar på den, nästan som orenoverat originalskick, för att inredning och alla detaljer, ja, det är spår av användande, men det är väldigt välvårdat och fint. Sen finns det lite att förbättra för en köpare. Jag såg det var ett litet hål i klädseln bakom ett ryggstöd och det var man kan putsa och greja lite i bagageutrymmet. Men motorrummet ser ut som nytt. Jättefint, vill du köra, helt rätt spes. Så att, jag kände bara wow. Jag har en som inte är S med samma årsmodell, men jag vill byta. Det känns nästan säkert att ha varit en ägare som tagit hand om den så väl och åkt med den. Det finns inga fallgropar riktigt. Och ni som är på Volvo-proffs, det kan ju inte finnas många 69 S. För S var ju mycket, mycket dyrare. Uppriktigt sagt heller inte i den här mörkblå, kungsblå som den heter. Ja. Är ju en väldigt, liksom en mörk sober färg gör ju bilen lite mer elegant så också. Och jag tycker att den är väldigt elegant. Han kör ner den 30 mil till Sandra, till depot. Inga problem. Vi byter, så det finns gamla vinterdäck, men jag är så sugen till att köra den också. Så jag kör den lite sträck. 2 mil. Ja, de är fina att köra. Jag körde en från Stockholm till Göteborg förra våren och det var en ren förfröjd. Verkligen. Så. Det är lite vassare kam i den också. Det är K-kam, så det är lite... Och förgasarna. Dubbla SU. Oj, sporten. Ja, bra köp. Och det är därför det är lite modernare registreringsskyltar då på något annat. Ja. Återregistrerad in i Sverige då. Ja. Sen är det häftiga är att gamla regbeviset från 60-talet följer med och jättemycket handlingar. Alla handlingar sedan den var ny. Så det är väldigt fin dokumentation till bilen. Det finns gott om bilder på det. Så att det är en bil att samla på och som kommer att öka i värde. Det är så stort hopp mellan Amazon vanlig och GT. Men den här ska egentligen ligga lite närmare GT för att den är minst lika ovanlig. Och det skiljer ju inte så mycket hästkrafter upp till GT heller. Ja, tack för det.
Det var spännande att höra om den Amazonen. En annan Volvo som kanske är ännu mer spännande att höra lite om, det är en pickup som är byggd med ett gladlackshytt eller flak på. Vad finns det att berätta om den, Per-Åke? Ja, ganska mycket faktiskt. Det var ju så att Volvo inte bara levererade färdiga bilar utan man kunde också köpa så kallade leveranschassin som fristående karosserimakare byggde egna hytter och flak eller vad man nu ville ha på så att säga. Och detta är då en... Så typ karosserimakaren köpte in bilarna i ett grundskick så att säga? Ja. Och då hade han nog redan en beställning från en kund innan han köpte den så att säga. Och den här byggdes då 1961 av bröderna Anderssons karossfabrik i Gladsax utanför Simrishamn. Och ett företag som hade funnits sedan tidigt 1900-tal. Man började bygga hästvagnar och övergick till lastbilshytter och även då på Volvo-leveranschassin. Och just den här byggdes då till en Volvo-återförsäljare i Skåne och har hela sitt liv gått som servicebil. Så att den är väl känd liksom i trakten. De flesta har sett den att boxera någon som har fått stopp eller åka ut med reservdelar eller vad som helst så att säga. Och den är då, har en handbyggd hytt byggd på en ram av bokträ för bok gnisslar mycket mindre. Men sen så tar ju hytten slut då alldeles bakom sätena och sen så kommer ett stort flak. Men rent tekniskt så, motor och bromsar och så här är ju Volvo PV. Ja. Men så är den då, har den då en rejäl ram istället för PVn var ju en självbärande kaross. Men här har du en ram då som du har. Den ser lite längre ut än den. Den ser, det är en ovanligt långt flak på den. Normalt så byggde man ju kanske en skåpbil eller en liten sjuktransportbil eller en mindre pickup. Men den här har ett rejält utrymme där bak. Vi har ju ett sånt här leveranschassi här och då minns jag att det slutar ju vid instrumentbrädan. Det är framskärmar och motor och sen är det inte mer. Och här, extra kul är det en 61 och den har fortfarande delad framruta. Ja, jag blir också sådär. Bygger den på 445 eller 210? Eller? Nej, det är så att i leveranschassina så kom inte vindrutan med. Nej. Utan det var utan så att karosserimakaren satte på en ruta som man tyckte passade. Även dörrarna känns väldigt... Så att jag tror att det var när man byggde hytten så behövde man nog en tvådelad ruta kanske för strukturens skull. Ja, om jag får gissa. Men så är det. Men jag noterar också det har ju en gammal framruta på en bil då det egentligen hade försvunnit. Ramen på framrutan var i trä såg jag det ska vara på huset. Ja. Och sen är det B16 då, sista årsmodellen där. Hur mycket last kan du köra med den? Det vet inte jag, men den är ju klassad som lätt lastbil då. Så upp till sig 1500-2000? Nej, man tror man kan lasta 400-500 kilo. Sånt där. Ja, det är inte som det är 60 hästar och så vidare. Och jag tittade i Svenska PV-klubbens medlemsmatrikel och det finns alltså någonstans runt 140 sådana här bilar på leveranschassin med i klubben. Ja, och det finns nej, 3 från Gladsax. Ja, just det. Och det fanns ju ett 30-tal företag som byggde på leveranschassin. Ända så långt som till Brasilien byggde man. Häftigt. Underbar proveniens måste jag säga. Ja. Tycker om den här VSG-dekalen på lämmen bak. Liksom. Och jag tror att den har haft den här ljusblåa färgen. Det var ju Volvos färg på 60-talet. Den har ju blivit mörkare med åren. Och Volvo Service och Bil-Bengtsson i Sjöbo. Vet vi om den går? Maskin och... Nej, de har inte kört den de sista 15 åren. En ruta var klerad, de stod länge, de har faktiskt flera sådana här ute bakom verkstaden de skulle flytta och där har den blivit vandaliserad. Men sen har den stått de sista 10 åren inomhus. Men, så att, det är ju ett renoveringsobjekt, men det är ett jäkligt kul renoveringsobjekt. Och den går säkert att få igång för de där motorerna brukar
gå och väcka liv i. Den gick där de körde den sist. Yes. Perfekt. Jag gillar den här flatbed, longbed flaket. Det är en amerikansk ton i det liksom. Nej, det verkar som att de flesta detaljer finns ändå kvar. Eller? Ja, absolut. Har ni någon sån här? Nej, det känns nästan som att jag får För ringa ni min har väl också en kollega på... renoveringsavdelning? Ja, det har vi. Men jag tänker detta är ju liksom precis mellan Volvo Cars och Volvo lastvagnar. Du är lite försiktig. Per-Åke var mer vild på att renovera bilar. Det kan man inte säga riktigt. Du får komma med bakom sen i verkstaden får vi se vilka... Jag var mer kreativ med hundratusentals. pengarna. Ja, precis. Och du gjorde så här fantastiska renoveringar. Man glömmer aldrig den där ljusgröna Amazon-kombin. Den drömmer Den man kostar om. många miljoner. Ja, precis. Men det är väl värda kronan. Ja, tack för det. Det blir kul att se den här någon gång när den kanske är på vägarna igen, eller hur? Det får vi hoppas. Bra. Vi ska gå till Italien istället och titta på en Maserati som du... Ja, jag tänkte det var kul att prata om denna. För när jag var student och lite åren därefter så var det en drömbil. För de var överkomliga prismässigt och så hade en jäkla prestanda. Och här var fyrdörrarsmodell. Och dessutom en trevlig historia. Den kom till Sverige 91 och det är 89 års modell. Så den har ju varit i Sverige nästan hela sitt liv. Och den har bara gått 5000 mil, vilket vi bedömer stämmer för att den har varit avställd mellan 2005 och 2022. En äldre man, jag kollade i bilregistret, som hade den i alla år, boende i Stockholm. Och sen när han sålde den så har man servat upp den och tagit den i trafik igen. Den har några småskavanker men den är inte omlackad, den har inga skador, den går fint. Och det, på sin tid så var den top notch prestanda, en fyrdörrars sedan med sportbilsprestanda och det var inte många bilar som slog den. Så att i ett samlarbilsgarage så är detta nästan ett måste tycker jag, särskilt när den har så fin historia och bara gått 5000 mil. Jag ser några bilder interiörmässigt så såg den ju väldigt lyxig och fin ut. Väldigt lyx. Det är en liksom nedtonad lyx, sådär lite så understated elegance som man säger. Ja. Så BMW hade M3 och Mercedes hade 2,316. De var inte så stora, det var samma storlek, men denna var ju mycket vassare på alla sätt. Och sen då italiensk lyx på det. Ser man. Har du provat någon sån någon gång? Jajamensan. Jag har kört en del 228 som var föregångaren till detta då. Liksom. Och det är just att lättheten i bilen. Det är en rätt näpen bil. Och man blir överraskad hur mycket vridmoment. De här dubbla turbosarna var ju extremt tidigt ute då. Att man fick så mycket fart i det. Liksom. Så man får passa sig lite när man åker den. För den är rätt bitsk. Liksom. Men det ser väldigt ombonat ut här i... Det är ju crème de la crème. Liksom. Ja, det är allt. Snyggast är klockan i mitten där. Den som ser ut som ett ägg. De fortfarande har den style nu med ny bil, en klocka i mitten. Så att den här är ju sällsynt för den har klarat sig så bra. Sen behöver den lite puts och kärlek för att bli riktigt fin. Men de flesta slets ju för de var roliga att köra och blir lite busbilar. Ja, och är den så fin i inredningen framförallt. För det är det som kan kosta en sån här bil. Om man måste åka till en körsnär och göra ordning den. Liksom. Jag tror det är lite botten i motor, en Ferrari-motor i den. Det är 3 liter. Ja, exakt. Så det är också en bil som hade varit roligt att bjuda på. Det blir en del nu. Maserati ägs av någon större koncern nu för tiden, eller hur är det? Eller är det ett eget märke fortfarande? Maserati var inblandad med Alfa och Fiat för någon gång och nu det var under... men det är ju den stora, tillsammans med, det får inte jag prata om, men det är ju i Dodge då, Fiat Chrysler-koncernen då. Det är lite så här svullet allt här, lite svulstiga. Ja, men det är lite som jag kommer ihåg. Jag kommer faktiskt ihåg Trafikmagasinet hade en, Conny Perstad, och deras testfamilj sa att man var som att sitta på falukorv. Man sitter lite uppe på så här, va? Stenhårda säten och inte riktigt format. Så den är rätt rolig. Det finns på YouTube, det klippet. Okay. Jag har faktiskt aldrig suttit på någon falukorv. Men när jag tänker på det så att... Jag tänker vi ska byta lite nu. Ja. Tack för det. Det spelar ju in i Falun då, Trafikmagasinet. Så de var hemgårds. Precis. 5000 mil på en sån bil, det kan ju inte vara någonting egentligen. Nej. På en sån motor, så att det är ju super. Honda i
verkligen mint condition, är det inte så, Sean? Absolut, absolut. Den killen som äger den bil, han är väldigt känd med Yankee-bil. Han har vann tävling sedan 70-tals. Så allt han äger är tipp topp. Så han köpte den upprenoverad för några år sedan, 2 år sedan han köpte den. Så i botten är nerplockat till alla detaljer. Ramen omlackad, allt du kan tänka på. LSL, växellåda, motor, forks, allt. Så i princip du köper en ny cykel. Så den innan när det gått ungefär 2000-2500 mil innan. Men när den upprenoverade 0 medställning. Så nu det har gått 91 kilometer typ. Så Putsad med tops. Ja, precis. Så jag var superrädd när jag rollade ut den för det var så mycket is och snö. En tung cykel. Ja, så jag tänkte på, han sa här är det, ta min cykel och jag var like glider runt hans asfalt. Like, så det var lite svårt. Men det är så till Icon, det är den cykel som dödade en BSA Norton. Det är så. För det var det första med 4-cylinder, det var riktigt modern cykel, electric start och... Det var en revolution när den kom alltså. Ja. Ingen hade sett något liknande. Och det är skoj nu för vi har flera motorcyklar och moppar kom in till auction så det är väldigt mycket folk intresserade med motorcyklar igen. För det tar inte så mycket plats. Du kan ha den i små garage och i förråd och sånt. Skönt att åka runt med. Ja, precis. Årsmodell på den här var? Det är registrerat 73. Vi tror från början det var 71 men efter jag undersöker lite mer med siffror det var det 70. Och när introducerades modellen var det då också? Det kom in 69. 69. Ja. Och då stängde man dörren för de brittiska märkena? Eller? Dödade den direkt. Ja. Direkt. Så det får sån uppmärksamhet med en sån här hoj. Det är det som är så häftigt. Alltså om man vill ha det så får man vara beredd på att folk tittar på dig. Ja, precis. Så det är riktigt i princip lite för fint att åka med. Det är lite mer samlingshoj. Ja, det är så. Fast man vill ju åka med den. Ja, det skulle inte krocka det. Men komfort jämfört med en modern cykel då? Det är väldigt Modernt, funkar bra? Ja, absolut. Komfort, alltså mer komfort i den än en modernt i princip. Det bromsar inte på samma sätt kan vi säga. Nej. Det är alltså, det märks ju att det är en 55 år gammal hoj liksom. Ja. Men det är väldigt tung cykel i den sättet. Ja. Men det är mer som cruiser. Ja, stabilt och... Ja, verkligen härligt. Men det är omlackade... Allt är omlackat från botten upp. Allt. Men det är omlackat i exakt samma färg som det är regionalt. Allt var... om du kollar, det var så mycket bild. Jag kunde lägga in alla bilder men det finns bild för alla renovation process med ram och lack och kåpor och motor. Allt är ombyggnad. Tipptopp. Ja, super. Avbegär. Någonting till dig? Det gäller också rätt utstyrsel när man kör en sån. Man har rätt hjälm, rätt skinnpaj och alltihopa. Precis. Man ska inte ha hjälm, man ska ha långt hår, solglasögon och köra utan hjälm. All right. Easy ride här. Ja. Bra, vi ska raska över till en riktigt gammalt objekt. Jag tror aldrig vi har haft sånt gammalt försäljningsobjekt och ganska ovanligt att vi har en båt också. En ångbåt från en kopia egentligen, va? Inte så? Ja, precis. Så nu jag tänker att vi ska dra Bilweb into the boat-branschen. Det är dags, tycker jag. Ja. Det är dags. Så den båt är en replika av Erik Nordvall. En första båt byggdes i 1836 med motor. Så back i 1800-talet tar 14 dagar med häst att åka från Göteborg till Stockholm. Så när de släpper den båt, det tar bara 3 dagar. Så det var väldigt modernt. Ja, det var ju rent snabbt då. Så den båt sjunkad i 1856 i Vänern. Vättern. Nej, Vänern. Vättern, utanför ön Jungfrun. Ja, exakt. Förlåt. Men de hittade den båt i 1980. Lägger 40 meter ner i botten. Den klarat sig bra då?
Det är replika, det är nog bara 2. Det är kallt i Vättern Ja. så att... Så det sätter på gång till att bygga en replika som började i 90-talet och slutet i 2010. Ja. Byggde i Farsviks varv. Ja. Ja. Så det är invigning med prinsess Victoria. Victoria, ja. Ja. Kronprinsessan. Ja. Mm. Så den är väldigt intressant projekt och företag för någon. För att bilen är registrerad med Transportstyrelsen och det finns alltså registrerad med en aktiebolag som du kan få allt med intyg och papper om du köper båt. Eller du kan köra den utan license commercial som du kan ha som familybåt och du kan bygga om som en husbåt och sånt typ. Den är godkänd i skeppsregistret. Alltså godkänd, så det är jättebra. Så det är godkänt upp till ungefär 60 passengers. Det är sovplats för 20 pers. De har drivit den som en för event, företagsevent, bröllop. När det står i hamnen, det säljer ungefär 200 000 glass varje år. Men de som driver den, de ser det finns mer potential om du haft en båt i Stockholm-trakten eller Göteborg-trakten för att det finns mer turist och sånt. Så, det är en riktig gammal ångmaskin. Är det riktigt gammalt? Ja. Kostar snitt ungefär 70 mil till byggnads. Oj, oj. Det är, 70 miljoner? Ja, det är nästan 7 meter bredd och 30 meter långt. Och väger ungefär 110 ton. Framhjulsdriven. Ja, den är storlek som en större fiskebåt. And I mean, det pris vi har ut på auktion, jag tänker det är super billigt, vettigt pris. Men du måste ha en liten plan och du måste ha en plats att ställa den. Och den är ju inte gammal. Var ligger den någonstans nu? Den ligger i Sjötorp uppe på Göta kanal. Så det går så det går ju att köra åt alla möjliga håll med den. Ja, precis. Men det är ju fascinerande, alltså tekniken. Jag tittar ju helst på bilderna från maskinrummet med de här dubbla ångmotorerna och den stora ångpannan på 5000 liter vatten som ska värmas upp då. Det går åt ett och annat vedträ till det kan jag ju säga. Men det är ju en magnifik teknisk skapelse. Ja, det är ju otroligt. De såg att de tankade och fyllde den på ved. Ja, precis. Vad drar den i timmen då? En kubik. Full tank 12 kubikmeter björkved. Vilket fint projekt att få till detta då och bygga den. Det måste varit en det tar ungefär, förening eller skola eller något. Ja, det tar ungefär 10 år till här har vi maskinrummet Jättevackert ju. Det är svensk historia. Det är inte varje dag du kan köpa sån. Och så rätt lättmanövrerat med 2 skovlar då. De ska lägga till. Så länge de går i samma hastighet. Du som är engelsman, kan det vara intressant på engelska kanaler och floder? Jag har lagt ut lite, jag fiskar ut lite med Steamboat Association. Det finns sånt där mer? Ja. Så det finns några nyfiken utomlands. Men jag tänker det måste stanna här i Sverige för det är svensk båt. Ja, det vill man ju helst. Med vem betalar mest? Ja. Hela tiden. Siljan, Storsjön, alla de här ställena passar ju den. Eller vara kvar i Vättern. Ja. Visingsö, Gränna, Askersund, Jag tänkte på det var en kille som ringde mig. Jag var lite nyfiken till att ha den i Karlstad. Ha den som en inställning för kommun för att dra in turist och sånt. Så det finns hur mycket potential, men det måste ha lite plan. Vi har väl lagt ut mycket information på nätet också så man kan läsa lite om hur det funkar med tillstånd och så vidare. Och aktiebolag som har tillstånden och äger båten. Aktiebolag, du måste bara ta lite koll, due diligence. Så men allt står där för de måste ha godkänning för lifeboats för 50 pers. Hur många kojplatser har han då? För det känns så mycket... Kojplatser, du kan övernatta 20 pers per båt. Det är lite som... Här ser man en koja. Ja. Det är inte lyx, men det var inte lyx i 1800-talet. Nej, men man kan ändå, då kan man ju ha den till en sån affärsrörelse. Ja. Absolut. Jättemysigt. Helt unikt att leka kan man ju säga. Ja. Finns bara en i hela världen. Och ändå är det ett nybyggd då? 2011? Ja, eller? 2011. Wow. Så om jag säljer den, är jag välkommen till alla andra att komma en intresse mellan ångbåtar från 1800-talet. Jag kan bli en specialist på det. Precis.
Steamboat Specialist. Ja, nej, men det blir roligt och det är ju ett fantastiskt chans att förvärva någonting som är extremt unikt och verkar vara väldigt välbyggt. Du sa där, åka till Stockholm, det tog en dag till Jönköping och sen åkte man hela Vättern med denna och sen tog det 1,5 dag till ungefär så var man framme. Ja. Så det är säkert rocketskepp för den tiden. Härligt. Jag såg att det var någon hjälpmaskin ombord också, men det är inte för framdrivning då? Utan... Ja, det finns 2 generators där för ström. För lampor. Power generators. Hushållsström. Ja, de går på diesel tror jag. Så att man inte blir... Kanon! Toppen, tack för det. Och har man lite mer frågor får man gärna ringa till dig. Ditt telefonnummer finns på nätet. Det finns chans för visning den helgen i lördag om det är någon som är nyfiken. Nu på lördag? Bra. Vi kan titta lite på listan uppifrån så kan vi se om vi har bommat något speciellt. Vi har ju bland annat längst upp en turkos E-typ som man blir sugen på. Fin BMW och några fler Jaguarer. Vi kan rulla ner lite. Vi har ju bommat och pratat om, där har vi några Mercedes, några Saabar som jag tyckte var den här 92 A3 från 1950. Kan det vara något, Mikael? Ja, det är ju också ett drömobjekt för att den är ju hyfsat komplett. Det som saknas går att få fram och väldigt tidig. Det var det 48-49 de första kommer. 48. Ja, så att, och vi har ju haft sådana riktigt tidiga så att nej, den ser värre ut än vad den är på de här bilderna, men plåtslagare och skruvkunnig så får man en... Det är nästan som man kan... Men karossen är komplett va? Ja, det är fantastiskt. Det finns vi kan backa tillbaka till listan. Den kräver lite insats. Och vi går ner där en fin Studebaker lastbil från 46. Den lilla Suzuki Samurai. Alla har haft den i 80-talet. Disco Jeep. De renoveras som alla klassiker gör nu i detalj och finns också alla delar att köpa. Vi rasslar ner några fina bubblor har vi och även lite modernare Volvo. Jag kan se vi hade något på slutet som var värt att nämna. Vi hade någon motorcykel också va? Som ska se här. Nej, den Abbarten där. Ja, den kan vi titta lite snabbt på. Ja, den tycker jag är stenhård. Ja, det är supercool. Ja. Vad är det för något igen? Det är replika Arbat. De byggde i Makedonien den bil. Så det är Fiat 500, 600 och så byggde jag och Sastava istället. Exakt. Så det är tip-top ny bil i princip. Det var lite krångligt att regga den in för att Makedonien var inte EU och någonting. Plus det att byta lite grejer med bält och avgasrör. Men nu allt är klart och fixt. Så nu är den klar för svenska vägar? Ja, absolut. Ja. Du kan ställa tillbaka om du vill racing exhaust. Ja. Men det var skoj att köra i snö. Ja, det var riktigt skoj. Ja, vi tittar på listan igen. Se om vi hade något på slutet där. Några hojar. En Vespan där som knappt har rullat en mil. Hur mycket hade den gått? Vi kan titta lite snabbt. Den var ju... ny skick. Ja, den hade gått. Vad står det? 172 mil. 172 mil. Oj. Fin, tuff färg. Och så hade vi någon, vi kan se, vi hade någon mer motorcykel tror jag. Ja, jag tror en BMW Core. Det är inte det lite längre upp. Du scrollar upp. Kanske. Lite längre upp. K1 BMW. Motor Guzzi där ja, just det. Ja, kul. Det blir spännande att se var alla de här landar och auktionen är ju vi sätter på budgivningen strax och auktionen är om en vecka med avslut. Därefter så blir det lite påsk men vi har ändå en ny lista och med avslut 2 veckor efter det. Ja, något mer att tillägga grabbar? Jag frågar Hans här, kommer det någon sån här vårmarknad här snart? Veterandelar? Ja, då kommer den ske uppe på Volvo Cars Torslandaområdet. Ja. Sen under sommaren så är det ju flera träffar utanför Volvo Museum också. Då. Ja, och vad heter den stora? Den stora träffen? Är ju Volvo Rendezvous Owner Meeting, den som kallas VROM då. Och den är i slutet på augusti då. Ja. Ska det bli den året också? Jajamensan. Och då har ni också en dag när ni kör ett rally? Det är ju 3 dagars event. Så dels är det ett eget rally och sen så är det marknadsdag och museet är öppet. Och sen så organiserar faktiskt vi på Volvo Cars en körövning. Vi har i vår samling av 270 bilar så har vi ungefär
50-tal bilar som är körklara. Så då arrangerar vi inne på vår hemliga testbana inne på Torslandområdet. Så det är handuppräckning på det. De 100 platserna vi hade förra året gick direkt helt enkelt. Men det är ett unikt tillfälle för Volvo-entusiaster att komma nära. Man får, exempelvis den polisbilen vi sitter här bredvid, den har gått knappt 80 mil. Den har stått på lagret och vi ställde på den förra året. Då. Wow. Så det är en fullturbo, 190 hästar plus då, turbo plus-paket. Ja. Sånt får man åka med. Jag har en fråga som vi sitter här med Sveriges 2 mest kända experts för Volvo. Ja. Vilken är din favorit Volvo? Min? Ja. Ja, men det är en sån här klassisk enkel fråga då. Nej, men jag är ju väldigt mycket 240. Ja, och det är egentligen fritt val, men jag måste ändå säga att de sista årsmodellerna på 245 tycker jag liksom manifesterar liksom vad varumärket står för. Och det är en bil man kan ha nästan året om och du kan ha den till mycket och du blir uppmärksammad och det är en väldigt skön känsla. Så, och det ser man på priserna också. De har ju bara kickat iväg sena 240. Så det är, jag är en 240-kille. Per-Åke? 850R sedan, T-röd. Inte T-guld? Nej, T-röd faktiskt. Jag gillar färgen bättre och interiören bättre. Den var elegant alltså. Och så helst som sedan. Ja, det är en tuff bil. Det Och känns som en sportbil. Manuell? Manuell, det spelar inte så stor roll för mig för jag är ingen sån racingförare. Jag kan lika väl glida omkring men jag är lite en manuell man. Så att säga. Och det måste jag säga att 850 överlag är ju köpläge på. För du får liksom du får en riktig youngtimer som du kan ha till allt. Och man behöver inte gå på top notch. Utan det går på en vanlig 140 hästar eller 170. Så får du en jättekul bil som du kan ha i många år och sen sälja med vinst. Eller mitt tips är leta efter den vanliga 850 turbon. Ja, det är inte T5 här. Så får du en som nästan har samma prestanda som en R men till ett annat pris och jag tror nästan den är ovanligare dessutom. För att alla vill ha en T5R eller R och liksom hoppar över den vanliga turbon. Men det gäller att hoppa på 850-tåget nu, för de kickar. Så that's it. Fyllde 30 år förra året. Ja, supertack. Himla roligt att få vara här. Spännande. Och nu ska vi ta ett varv runt här och kolla på alla gamla bilar, eller hur? Sparka däck. Ja, Tack för nu. Hej så länge. Hej, hej.